och precis har vi fått in viktiga nyheter om Survivor Series. Bruno? Ja, det enda nya om Survivor Series den här veckan är att Tatanka är ute ifrån Survivor Series. Och det ska vi betona för TV3-tittaren. Det är en viktig grej inom wrestlingvärlden. Det är en viktig grej, ja, för att nästa vecka får vi reda på vem som ersätter honom. Ja, och dessutom att han har pumpats upp något enormt obesegrad och bara... Ja, vi säger Ludvig Borger, han är på väg mot den absoluta toppen. Jo, men jag menar Tatanka då, då trodde vi att han direkt skulle ta revansch här i Survivor, men det blir inte så. Nej, det kommer dröja, men antagligen en match mellan Tatanka och Ludvig Borger, den kommer. Ja. Tror du att han först måste köra mot Luger där, Tatanka? Borga måste nåla på mot Luger lite grann innan. Och sen kommer Tatanka tillbaka och spöa honom. Okej, okay. Och sen kan det vara kanske rörskana ut där? Eller? Ja, vi får hoppas att det inte är så. Nej. För hans skull. Vi börjar med en mycket bra fight. Ja, idag ska vi börja med en av Steiner-brorsorna, Rick Steiner, ska få möta en av Quebecarna, Jack. Det är alltså den som var The Mountie förut. Och det är förmodligen världens två bästa tag team gubbar och den bästa, eller inte den bästa, men en av dem från varje gäng kommer här. Precis, ja. Och det kommer bli en hård match och räkna med lite outside interference, att det kommer lite andra gubbar utanför också. Jag menar så att min polare Monte kan vara lite bluffig där. Jag kan tänka mig att han Pierre är i närheten. Det är därför det är min idol. Okej, mer fighter. Ja, vi ska få se Crush idag. Det är en ny kille för oss på TV3 idag. Mm. Vi har visat honom mycket förut, men... Stor gubbe, 208, väger 135-140 kilo, bra på brottas. Hawaiian. Och har en sån här one-arm backbreaker där han får killen att rotera på axeln och snurra runt honom ett helt varv där. Hör du, var alltså genuint good guy, men du påstår att han börjar singla åt bad. Han är jättebad guy nu. Sen bilderna vi såg förra veckan. Ja, men han var ju ungarnas favorit och allting. Det är glömt. Aha. Mera, har vi något här? Ja, vi har en kanonmatch till också. Vi har Kamala som ska få möta Bastion Booger. Det är i och för sig, det är två stångkorvar. Oh, så oh, det kan bli en ren skitmatch. Jätteide Amin då mot Booger med 185 kilo i blöjor då. Pampers där. Men det blir en tuff fight. Det blir en tuff fight, ja. Okej. Okay. Vi börjar med en kanonfight. The Mountie mot ena Steiner-brorsan. Över till arenan. Vi börjar direkt med en kanonfight som vi lovar, Bruno. Ja, det är alltså Jack the Quebecer som ska få möta Rick Steiner. Och bältet han har på sig, det är alltså Tag Team Champion-bältet. Och det kan ju inte vara på spel här. Nej, i och med att det är en single match så är det inte på spel. Och Johnny Polo där. Johnny Polo är faktiskt en brottare, ska jag tala om. En sån här brottare i 90-kilosklassen. Det är det? Ja. Så att det kan bli intressanta matcher om det är så att han ställer upp i någon brottning. Nu när de har såna här som Monty Free Kid och såna. Jag tycker han ser så slämmig ut. Men det kanske är avsikten. Det är nog avsikten. Ja. Det är alltså Rick Steiner från Steiner Brothers och Chuck, vad heter han? Rousseau, va? Chuck Rousseau, ja. Mot, från The Quebecers. Och... Jack kan brottas förut som The Mountie och bad guy favorit för att han hade en härlig glimt. Jag kände även för att sjunga sina egna låtar, få publiken med sig, men en mycket, mycket, mycket bra brottare. Och då har han ju visat ihop med sin polare i Quebecers. De var ju sensationellt bra när de, ja, de imponerade storligen när de kom. Och sen då Rick Steiner som har ett förflutet som mycket bra amatörrest eller amatörbrottare. Men vad var det där för variant? En örfil och så ut. Ja, han har väl aldrig varit känd för att vara speciellt, vad ska man säga, tuff Mountie. Ja. Men han är faktiskt, när han kommer verkligen behövs, så är han duktig, mycket duktig brottare. Ja, ja. På Rick där, oj, oj. Han är ju en sån här kille som gärna ber om nåd när det går illa för honom. Ja, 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 Mountie. Och sen tjuvdojar lite med de här lederdojerna. Hörru du Rick, vad har han några specialgrepp då när han inte är taggkör? Nej, han kör nog ungefär samma sorts brottning, bara att det inte är några taggrejer då. Det de inte kan, de grejer som de kör ihop kan han givetvis inte göra. Och här vill han ju självklart hämnas på att de tjuvkörde. En belly to belly suplex. Åh, vilken höjd! Fast det där var lite annorlunda variant. Men du, han slängde honom över axeln faktiskt. Här ska vi poängtera att i och med att det är två så enormt bra restless in i ringen, så blir det också höga kast. För både Rick Steiner gör en toppgrej där, men även när Mountie går med bra. Och det är det som kan göra de här... För att det ska kunna vara riktigt spektakulära grejer, Bruno, så måste ju faktiskt båda vara bra. Och så här såg vi Johnny Polo dra till sig uppmärksamheten, ja, ifrån Rick Steiner.
Vad hade Mountie för specialgrepp när han vann med den här elstaven han hade? Det var väl elstaven egentligen som var hans grej. Han hade några dyk och något med dojan och grejer. Oj! Där kom han loss. Men här kommer den andra Quebecan in också. Och kanske eventuellt, men då är det väl risk för att att andra Steinerborsan är med. Vad heter han? Scott Steiner. Scott, han kommer in. Och den här lite fettsäckstypen. Mycket bra i det. Och där ryker Rick. Bara på ren distraktion. Och Polo är där med någon käpp. Och Mountie, han ljuger sig fri självklart. Nu där kommer den andra Steinerbrorsan, ja. Scott Steiner. Ja, nu blev det lite stökare här. Är det någon som stannar kvar inne på... Ja, nu rycker han då. Men det är väl ingen risk att den Steinerbrorsan går med upp och spöar Mountie. Nej, de är ju good guys, så de gör ju aldrig en sån grej. Du, där har han hängt upp han på någon specialare. Ja, en stretch. En abdominal stretch. Jaha. En magsträckare alltså. Han bröt sig ur det. Fast han är rätt skakad. De är jämna, de här grabbarna. De är jämna, ja. Vi ser både Scott och Pierre står utanför. Oj, ja, de vågar inte. Det blir upptäckning där. Men de tar ju ut varann nu då. Så att... Precis. Och där fick han den här lededojan i face. Och sen en innerarm där i nian. Vann han? Nej. Men det är de där pröjsarna får han raka bort. Det är 20 år sedan det där. Eller att han ska se lite grym halvbulgarisk ut. Jag vet faktiskt inte varför han har dem, men... Och där kan... Nej. En jawbreaker. Det var en riktig käksmäll där. Han får krubba mos en vecka. Fighten är jämn. Där är en doja där. Och där nacken. Men du, den här elstaven han körde med, den har lagt ner. Den har lagt ner helt och hållet, tyvärr. För han fixade till sig en jätteelstav. Jag vet, 80 000 volt eller någonting. Men den fick vi aldrig se honom använda. Vi fick se honom använda den mot Sarin Slåter. Men det var precis allting också. Jag meddelade att han var kvinnornas favorit när han hade den här staven ute öppen. Men då fick vi reda på från norska redaktionen att jag fick inte nämna det någon mer. För att det kunde ha en lätt snuskig klang. Så då har jag slutat nämna det. Ja, och sen har han inte staven med så länge. Nej, precis. Så vill han inte och ha det var mot min vilja. Nu. Vem? Ja, där är han. Ja. Oh, men då kan han gå runt honom sen där. Fladdra ner honom. Nej. Aj, rakt ner på röven. Det var en släckare. Men vad hände med honom? Det där har jag inte riktigt. Han torpederar Arsle rakt ner i backen. Och sen börjar han fladdra runt själv. Ja, har vi fått det någon smäll innan då, men... Upp nu, Mountie, och dojan ni. Oj, mer av sig. Det var inte i magen i alla fall, den var strax under. Ja, det var för det där med staven kanske. Ja, nu vill jag ha lite konstbrottning. Nu är polaren på och kör på honom där. Men han vågar inte gå upp, hörru. Ska vi våga tippa att det blir någon sån här fullständig kaotisk fyramannakörning också? Det finns inte omöjligt. Men vi ser att går på lite lågvarv ibland. Men de här killarna, de är ju vana vid att kunna vira mitt i matchen. I och med att de är vana vid tag-team. Så att det blir bättre fart än tag-team-match. Oj, ett kastratgrepp där. Han studsar. Hela grenen fladdrar ner på repen där. Förmodligen kommer han in och... Målbrott. En backdrop. Oj. Han tog inte i mycket där, Rick Steiner. Men ändå lyckas han slänga honom ganska bra. Ja, men som jag sa, när det är två bra gubbar, då går den andra med bra också. Men jag vill se Mountie. Jag har ju sett honom med riktiga konstgrepp förut. Men nu verkar det kört. Det här ser... nu är han uppe där. Nu är han nog kört. Och upp på översta repet. Dyk! En bulldog. Det är klart. En, två. Ja, det är klart. Rick Steiner har vunnit, ja. Och förut har vi gått en match där Scott Steiner spöar Pierre. Så att, ja, så det har han gjort. Det har han gjort i en singelmatch också. Så att, de har fått hem för de här. Och ganska klart. Ja, klart kan man inte säga. Det var ju alltså
Det var jämnt ända till sista 20 sekunderna. En publikfavorit när vi vunnit, det är ingen snack. Okej, vi vilar upp oss med lite reklam. Då har vi den här atombombsexplosionen. Och vad säger det oss, Bruno? Det säger oss att är en bomb på vägen. Men vi ska kolla om någon annan grej som är ny här faktiskt. Vi har sett Adam Bomb ihop med Johnny Polo hela tiden förr. Ja. Men nu har han Harvey Whippleman som manager. Vad är orsaken? Bomb, Polo, någon schism där? Ja, lite grann är det faktiskt, men det har inte WWF talat om. Det var så här att Adam Bomb och Bam Bam Bigelow körde tag team ihop. Va? Och mötte Quebecers i några titelmatcher. Lyckades tyvärr inte vinna, men i och med att Johnny Polo är manager för både Quebecers och Adam Bomb så dumpar han Adam Bomb. Och där har Harvey Whippleman tagit upp. Jag sa alltså att Johnny Polo och Bam Bam Bigelow är tag team? Nej, Adam Bomb och Bam Bam Bigelow. Jaha, jag tänkte. Jag trodde Johnny Polo var med. Jaha. Kolla Fimpen här, han är skräcklag. Ser raspig ut, hör du. Har de inga aktivt kol i hans tag team? Du måste vena köket. Och Whippleman, den här lilla sadisten där. Du, vad har Jimmy Hart tagit vägen? Den andra... Jimmy Hart, sen han blev manager för Hulk Hogan så har han försvunnit helt. Och Hogan brottas inte överhuvudtaget? Nej, Hogan brottas ju väldigt lite. Mm. Jag har hört talas om att han skulle gå någon match i Japan, men, ja, men det ryktas de så väldigt ofta och han går nästan aldrig någon där ändå. Men du, nu heter Adam The Bomb, eller Adam Bomb Rick Myers. Alltså vad var det? Jag tänkte säga, den redan kommer han ju mosa fullständigt, men det kommer han göra ändå. Men när ska han möta något kvalificerat motståndare? Ja, det kan nog dröja lite grann. Jo, men han har på ett par månader nu med. Jag har hört faktiskt att han har gått en match mot Virgil och vunnit. Ja, det är i alla fall på gång, för att annars har det liksom inte varit någon upptrappning utan bara en sån här lik. Ja, och Virgil är ju på gränsen till... Det är en sån där kille. Vi fick se honom jo, men då har han ju tagit... Jo, men han är... Virgil, va? Det är ett stråvassare än de här Brooklyn Brawler och sådana. Jo, det är det. Men det här riktiga motståndet har han inte haft. Nej. Än. Där, nu är det klart redan. Det var en Adam Smasher. Ja, han behövde bara lägga en kratta där på axeln. Och Psycho Adam Bomb. Ja, det får bli lite bättre motstånd snart. Fimparna är skräcklagna och han ska alltså ha varit med om en atombombsexplosion på Three Mile Island. Påstås det? Han kör på den där atomprylen. Jag tror inte han skulle vara på för sina miljöpartier. Ja, nu kan det hända någonting här, för här är Mott Ginetto på väg in. Jo, men han har ingen med det här kvar. Nej, men i och med att Adam Bomb fortfarande är kvar så... De här ska ju mötas på varsin sida på Survivor Series. Ja, det har ju hela tiden varit uppbyggt på det där. Men det är Whippleman, han får väl slänga undan. Det är Kerr direkt där. Ja, det här är absolut ingen match. Mott Ginetto ska ha en annan match här. Och Bomben, vet du, han är lack nu. Men Ginetto är en konstplottare. Men det där vore ju något, Bruno. Då har han klivit upp ett klart steg. Welcome everyone to your WWF Survivor Series report here on WWF Superstars. My name is Todd Pettengill. I must be honest with you, I have no idea what just transpired between Adam Bomb and Marty Jannetty. I know there's a lot of animosity between these two WWF superstars on opposite teams for the WWF Survivor Series. Anything can certainly happen here in the WWF. The pride of the red, white, and blue, Lex Luger, will captain the All-Americans. He will be joined by one of the most popular tag teams in the WWF, Rick and Scott, the Steiner Brothers. And remember, next week, right here, the fourth member of that team will be announced.
Now, for the Foreign Fanatics, they will be led by WWF champion Yokozuna. In his arsenal, the Hellraiser from Helsinki, Ludwig Borga, who took Tatanka out of commission, and current tag team champions, the Quebecers. And you better believe the Fanatics are pumped and ready for action. Will the conspiracy against the Foreign Fanatics ever end? I mean, we just come back from the ring where Jacques, one half of the WWF Tag Team Champions, was kicking Rick Steiner's butt all over the place. Hey, Rick, did you have enough? And then he I ain't finished with you yet. And then he pulled a handful of tights and won the match. The refs saw it. Everybody in TV land saw it. And what happens? They give the match to Rick Steiner. Well, this Monday night, Ludwig Borga faces Scott Steiner. And we know how you Steiner brothers are. So we're going to be prepared, aren't we, Ludwig? That is true. I don't care if you cheat or not. You two constooches can come in the ring at the same time. Because this Monday night Raw, Scott Steiner, you're going to get down. You're going to stand down. Your career is going to be over. 10 little Indians. Then there were 9. Then there were 8, and then there were none, and that's the way they're falling. One by one, Tatanka was the first one out. Scott Steiner this Monday. Now they say next weekend, the All-American team is going to announce their new partner, their replacement for Tatanka. Well, I got news for you. We've done a lot of research. We've studied Mr. Fuji, Johnny Polo, and myself, the Quebecers, Ludwig Borga, even Yokozuna. There ain't nobody that wants to be on that team. Everybody's scared. They've looked under rocks. They've looked everywhere. They've gone to soup kitchens. They can't find anybody that wants to put their life on the line at the Survivor Series. Because the Foreign Fanatics are out for one thing, elimination and survival. The second half of the main event is the Family Feud match. Bret Hart, Owen Hart, with brothers Bruce and Keith, will take on Jerry Lawler and his Knights of the Squared Circle. The Hart family honor is on the line, and the brothers are making this one personal. Jerry Lawler, man, oh man, are you going to be sorry that you ever, ever started this war, this feud with the Hart family. It's one thing to have me mad at you. It's one thing to have me ready to rip your legs right off your little body. But you've gone way too far. You got 4 Harts now in the ring against you and your Knights. You got Bruce, you got Keith, you got Owen, and you got me. And you got Stu at ringside, you got my entire family in the building, you're gonna have the cats there, the dogs, you're gonna have everybody. You bit off more than you could chew, Jerry Lawler, and as far as your Knights go, I don't care. I don't care how big they are, how bad they are, or how tough they are, you're all going down, especially you, Jerry Lawler. In other matches, you will see the Intercontinental Champion Razor Ramon teamed with Mr. Perfect, the 1-2-3 Kid, and Marty Jannetty taking on IRS, the Mammoth Diesel, Atom Bomb, and the model Rick Martel. Plus, the Beast from the East, Bam Bam Bigelow, joins forces with Bastion Booger and the Head Shrinkers to try and topple 4 Doinks. 4 Doinks. In addition, the Smoky Mountain Tag Team Championship match pits the Rock and Roll Express against Jim Cornette's Heavenly Bodies. No question in anyone's mind that during these 8-man elimination matches, absolutely anything can happen. It might be 1-on-1 or 2-on-2. It could even be 3-on-1 or even 4-on-1. Imagine, if you will, 4 doinks against 1 Bam Bam. Don't miss a second of this WWF extravaganza. Right now, let's rejoin the action on WWF Superstars with a man who's under the influence of Master Fuji. From Kona, Hawaii, here's Crush. And his opponent, accompanied to the ring by Mr. Fuji. Ja, då har vi alltså den stora jänkan från Hawaii, som var alla ungarnas favorit. Gjorde till och med reklam för flingor, var toppenkiss. Och har blivit en sån grym badding och ändra image totalt, Bruno. Ja, det var alltså Crush, ja. Och visst är att han är sminkad nu. Och mm. Han körde ju i tag team förut som Crush även då. Och då kallade han sig för Demolition för många, många år sedan. Hade han det här sminket? Då hade han den här typen av smink. Det var inte riktigt den här sminkningen, men det var fullt av smink i ansiktet i alla fall. Och möter Tony Webb. Oj, åkte på en punkt. Han har liksom bytt allting. De här kläderna ska göra honom till bad guy nu då. Ja, kroppshållningen, allting och skägget. Och han var ju alltså ungarnas absoluta favorit. Nej, det svänger snabbt. Och Doink som han röfflar. Razor Ramon. Perfect. De är god guy. Lex Luger som var den värsta av dem alla är god guy. Och Crush som var ju denna...
Jultomten, man trodde nästan han knägar på dagis. Han är en bärding nu. Och har lägerkommandanten här som manager. Ja, du klagar lite på att det var för mycket good guys ett tag här. Jo, men jag blev ju orolig när alla började bli good guys. Men jag kunde inte tänka mig att Crouch skulle bli bad guy. Nej, det var inte vad som låg i farten i alla fall. Och Webb här har fått lite övertag, tror han, för att Crash är stor. Men ja, Crash kommer att motstå honom. Jag hoppas han har kvar den här one-arm backbreaker som han brukar köra. Jo, han snurrar dem 360 grader. Han får stå upp på dem och rotera dem. Och var det inte pappa Chang vi såg han göra det på en 150 kilos gubbe? Jo, det har vi gjort. Vi har sett honom göra det på, men han är väldigt stark, Crash. Ja. Bannet håller på med det här löjliga greppet där han ska krossa huvudet på dem. Men det var ju andra sidan. Jag vet inte, när han byter så här från good till bad, då kan de byta lite grann i brottningsstilen också. Ja, det var en snygg. Som sagt, en mycket bra brottare. Och där ligger kommandanten El Sadisto. Mr. Fuji, som alltså går under namnet Master Fuji. Jaha, taget namn då. Ja, det är antagligen. Ja, och nu är Crash nere. Oj, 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 en hög spark här. Han är nere på backen nu och Tony Webb är körd för länge sedan. Allt handlar bara om att han ska kunna tortera honom ordentligt för att bygga upp hatet och understryka att han har blivit en sadist. Ska man vara brottning länge, då måste man ju bli en schizofren, Bruno. Ena veckan, då ska man vara hatad av alla och mörda och slå sönder. Och de spottar på en 2 veckor senare, då ska man dela ut popcorn och vara fimparna sig då. Och sen men det kan vara lite grann att han trodde inte att han skulle komma mycket längre som good guy, utan han trodde att han skulle tjäna på att bli bad guy istället. Komma högre upp på bättre matcher och komma in på main events. Jo, men det måste ju vara stökigt. Jag menar, ska du ha 2 svidare i garderoben ena veckan är det Hitler, andra veckan är det jultomten. Det måste ju bli personlighetsklivning. Kanske det. Vi såg att avslutningen var definitivt inte densamma. Nej. Det var ingen crush-grepp här, så att du är väl lite nöjd då. Men han gjorde inte den här snygga, men jag tror att det här, det måste vara till en bättre gubbe som kan följa med i det greppet. Okej, vi får se. Crash i alla fall motsatt hon är väl. Det är helt klart. Han har mosat han 2 gånger. Det ser ut som en stuvad pyttepanna i face. Då, ja, men det är en här när han går runt här. Pang! Åh! Och så där, hög spark. Webb kvarta in. Crash är ännu en kille på 135 kilo. Han imponerar, Crash. En badding till. Det gillar jag. Där har vi en som har seglat upp till hög poppestatus hos oss, Bruno. Ja, det är alltså 1-2-3 kid. Och där har ju faktiskt WWF ryckt upp sig lite, Bruno. Där har vi gett dem lite uppskattning att de inte håller bara ånga på med de här jätteköttlassen och att de måste vara stora. För den här gubben är ju bara 90 pannor någonting. Ja, 90 kilo, ja. Och att han är med det är för att han är så enormt akrobatisk och så enormt brottningsskicklig. Men för 5-6 år sedan hade inte det räckt, eller för bara kanske ett par år sedan. Nej, för bara säg 2-3 år sedan, då gällde det att väga 180 kilo. Ja, annars var det nästan kört. Annars fick det bara vara en loser. Och Tony DeVito möter han, honom har vi sett vid arkebuserad av många gubbar. Där, kolla, han snurrar upp honom där. Han är väldigt snabb, 1-2-3 kid. Det ser ut som han bor där. Oj, när han kom runt där. Och ett litet nacksvingsläge där. Nej, det är sådär fortfarande. Och när han gör en bakåtsalto från repen och landar på. Ja, han brukar avsluta sina matcher med en moonsault. En väldigt snygg grej. Han har ju då något förflutet inom martial art. Ja, han har brottats i Japan tidigare, den här killen. Men han verkar ha lite kickboxningsprylar för sig. Men Tony DeVito öser på där. Men det var nog en mycket temporär. Nej, oj, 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 och han fick upp öggarna där. Oj, och då är DeVito då
Stor i segern, 4 dagar i ryggen. Va? En dropkick, en standing kolla, dropkick. Kolla, det han inte lyckats med på 12 bast, det vet du. Han landade på åderbrocken och fick stöds där och klackade han i nian. Det var faktiskt snyggt gjort utav DeVito då. Ja. Väntan på det. Oj, oj, oj. En spinning kick. Oj, och så runt där. Men vad var det där? Det var en leg drop på något slag. Ja, men, han är så snabb så att han är knappt landa innan han reser sig upp. Och nu såg inte DeVito riktigt lika triumferande ut. På där, runt. Oj, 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 oj. Nu ska vi se, nu ska han göra en moonsault här. Ja, men han ligger nu, Liran. Men han kom upp. Oj, oj, oj. Och plocka upp han och fick upp böggen här också. Ja, det är mycket, otroligt bra. I och för sig inget omänskligt svårt motstånd, men vilken konstbrottning. Det är härligt att WWF släpper upp 1-2-3 kid. Så vi får se en enorma konstbrottning. Och mycket poppis. Den här gubben kan aldrig bli bergare. Double J here again. JEFFJARRET. We're here at Tootsie's world famous Orchid Lounge. You know, got the pictures up here of Hank Sr. and Patsy Cline and Boxcar Willie. I've been telling you about the corrupt politics in country music, hadn't I? And Boxcar Willie's a fine example. What is he, a bum, a wino, a never was? Like another guy they're trying to bring along. He ain't nothing. It's some Italian boy, Billy Ray Cyrus. Got them buggy whip arms. Jumping around like he's sweating to the oldies with Richard Simmons. Makes me sick to my stomach. He can't sing. He can't dance. Double J can here. Got the best voice in Music City today. Can dance better than anybody in Music City today. Oh, that Billy Ray, I'd like to slap the taste right out of his mouth. Some other Italian guy I'd like to smack, and that's that Razor Ramon. And I'm going to do it when I get face to face with him. And that Men on a Mission. Yeah, I'm going to send them on a mission back to the homeless joint where they belong. Oh, and 1-2-3 kid, all you're going to be hearing is 1-2-3 when I pin your shoulders to the mat. And then when it's all said and done, and I've proven my point that I am the world's greatest wrestler. No, I'm not going to come to Tootsie's. No. From coast to coast, you know what they're going to be wanting? Every record store, they're going to be wanting the album, the debut album. Oh, of Double J. That's JEFFJARRET. Double J. Jeff Jarrett. And their opponent. Ja, då har vi några gubbar med mycket speciell image. Mycket show på de här gubbarna, det ser ni. Men Bruno, mycket bra brott. Ja, det är alltså Head Shrinkers, Samu och Fatu, som ska få möta Gary Hatfield och Darren Trujillo. Och då som han som jag kallar för LSD-morfar där, deras manager. Så ser något vilsen ut. Brukar krabba upp någon rå kyckling, en bit rå fisk eller någonting. Och sen så på skalla grabbarna för att de ska komma igång. Ja, det är deras grej då. De skallar varann innan matchen för att som uppvärmning. Och det är ingen idé att gå in och skalla med dem här. Då kvartar man bara in själv. Och brudarna har rökt till där på första bänk sen. Om vi ska ranka de här som är så mycket, mycket bra wrestlers. Om vi tar Steiner Brothers, Quebecers och Heavenly Buddies. Heavenly Buddies. Men steget under dem, det är de helt klart. Ja, vänta, vi har Doinken igen. Ja, det är nu en grej. De ska ju mötas på Survivor Series. Bam Bam Bigelow, Bastion Booger och Head Shrinkers emot 4 Doinks. 4 Doinks, ja. Och de här juniorsäckarna, ser hur de avfärdar dem? Man bara väntar att de ska ta fram en spraypav eller något och spraya dem som säckar. Ser du? De är... Åre, vilken köttlass! Vad heter den där gubben nu? Ja, det var Hatfield och Trujillo. Jag vet inte vem som är vem. Det vet de inte själva efter den här bandet. De har inte varit så bra så jag har lagt deras namn på minnet. Oj, oj, oj.
Men du såg där att till och med gamla LSD-mål, man var chockad där när de fick se två prata på ja, men de är ju lite, de ska ju föreställa lite tröga också, så att de förstod ju inte vad det var knappt. Och där, koppling. Och där gör de. De dyker själva med facet i backen, men det är alltid motståndarna som kvartar in. Det är klart här redan, tror jag. Ja, ja, det är klart. Nu kommer avslutningen här då. Den där har de aldrig missat. Aldrig missat. Han dyker över honom och landar direkt på korgen. Pang! Och Bruno, han sätter den perfekt varenda gång. Det är alltså Fatou som slänger sig. En flying big splash. Alltså Hedzinkis som mosar de här säckarna. Det viktiga var här att de fick stressa upp sig lite mot Doink. Och de börjar leta efter de här Doink-gubbarna nu, för de har väl gömt sig under. Ja, man får ju kanske kolla under ringen på Survivor Series. Det kommer vara 4 Doinkar i ringen, men antagligen 15 under också. Ja, men just det här med Doink, det tror jag är den sjukaste av alla de här prylarna med öppna nivåer. Vi tar och vilar upp oss med lite reklam så länge. Bastian Booger. Han håller på att bli en kultfigur här hos mig. Med sina punktsvetsade ögonbryn, okammade ryggen och sina blöjor. Och där får han ordentligt med spö. Och då är skriven. Och palma. Ja, så vi får se en big splash kanske. Men där har han ju sitt problem, Kamal. Ja, Kamal är ju den här IQ3 då. Han vet inte att han ska rotera han och lägga han på rygg. Men du, var hans polare Paston tagit vägen som hjälpte han med det? Han har försvunnit, han har låtit honom, han ska klara sig själv ungefär. Aha. Har Remens liksat. Han behöver inte min hjälp. Och det gör han ju verkligen. Ja. Kolla in lite här. Handsome Bastian Bowie. Han har inga grova armar, Bogus. Ser du? Nej, men det är nästan bara magen som är grov på honom. Jag tror det. Och jag är ju simpad av det här otroligt döda på insidan av låren. Och Bruno, jag spekulerade i ett fettsug skulle se ut. Det skulle ju skära ner hela apparaturen blixtsnabbt. Ja, du ser när det börjar dallra innanför låren. Han håller ju på, det slutar aldrig. Nej. Inte förrän han slår ihop benen då. Och Kamala får spö. Det är den smale mörke, det är Kamala alltså. Den smale mörke på 180 ja, kilo. Jag tror alla skulle säga det, men det ser faktiskt ut så. Jag skulle vilja se Booger och Yokozuna i ringen samtidigt. Ja. Då ser vi om det är utav dem som verkligen är fetast. Jag börjar nästan luta ut om Booger är fetast. För Yokozuna är ändå halvgrova lår, men det är klart han har klämt in dem i en trikot. Åh, tjusig grej! Han behöver aldrig vara rädd att han slår nian i backen där, för han har en meter ner då från skrinet. Ja, det är såvida han inte ramlar på rygg då. Ja, det blir som en sköldpadda, då kommer han till oss. Och där sträckte han bara ut armen och han rasar. Kan man få se någon kanske liten dropkick från Bastian Booger eller något i stil med det här? Han är ju inte känd för dropkicks. Är han något i stil med det här, vad han tog likid att han står en volt? Jo, det gör han ju. Baklänges och ner på honom. Ja, där tror jag, kolla. Nej, jag tror han skulle slänga sig över repen. Nej, han är ju, är man så här stor och tjock och fet som Bastian Booger är, då utnyttjar man ju sin vikt och det gör han ju i sin avslutning också. När han sätter sig på motståndaren. Det här blir stökigt. Det här är väl en av de här fighterna vi kan bokföra som tråkig. Vågar jag beskylla? Men det är väl tur att vi nu har fått alltså en kanonfight. Adam De Bomb mot Marty Jannetty. Adam Bomb, Marty Jannetty kommer senare. Kamala in? Nej. Kamala har inte in. Vi ska lyssna nu. The referee has counted both men. Ja, båda uträknade. Det var en double count out. Ingen vann alltså. Ah, Kamala hade ju kunnat greja det på om han har rullt. Nej, men vad är det, håller han på att göra? Ja, båda har vunnit. Det är Kamala som vill sträcka upp handen. Han tror att han har vunnit. Och Mr. Hansen där, han... Ja, men de är uträknade båda två. Ja, de har förlorat bägge två, ja. Den här redda på armen i hög. De kommer torpedera domarna om man inte får vinna. Poetblå är han också då. Han slår ett trumsolo där. Den här fighten tycker jag vi glömmer snabbt.
Ja, det var nära att det började om igen där. Men... Hey. Nej, Boogie går av, går ut. Alltid bort vad han heter. Det är Tom Pritchard. Eller du menar Jim Cornette, managern för dem. Jim Cornette, ja. Han har presenterat Heavenly Bodies och han har sagt till brudarna på läktaren, spänn fast säkerhetsbältet. För nu, och vi kan rossa, nu kommer Heavenly Bodies. Brudarna behöver nog inte vara så livrädda för att de har inte, de är inte så snygga som de påstår. Men däremot fantastiskt bra bästare. Och mötte Marty Taylor och Scott Thomas. Och den ena gubben där som nästan oförskämt välbyggd utbrud. Ja, de brukar faktiskt gå upp mot ganska bra brottare för att kunna utföra sina grejer då. Kolla vilken ross. Men de är ju inga rossar så, men mycket, mycket bra. De är absolut, absoluta topp tillsammans med Quebecers och Steiners. Utan snack. Bruno, jag trodde de bara var lite uppkomliga. Framförallt när vi ser kroppen, men sen blev vi chockade. Men du, den här gubben. Han är inte dörr välbyggd. Han ser ut som en sömnig kärring, men han är säkert 10 gånger bättre wrestler. Än en sömnig kärring? Nej, än den här liran bredvid. Ja, riktig ross. Oj, han fintar bort honom. Ja, det visar ju vilken rutin de har också. Ja. De är inte speciellt unga, någon av de här Heavenly Bodies. Han är väl irriterad på att de kallar sig Heavenly Bodies och så kommer en lirare som verkligen har en Heavenly Bodies. Och den här då, Diego Londa. Åh, kolla! Ja, det där är snyggt. Det är snyggt. Enormt snyggt. Och han pickar. Och där ville han inte att... Han drog upp han för att de inte skulle räkna ut gubben. Men vem var det som torskade när han gjorde det för många gånger? Det var ju Quebecarna som torskade på det. Ja, de drog upp liran för många gånger och då blev de diskade på det. Och det var ju mot några rejäla sopor som de blev diskade. Ja, bara för att domaren tyckte att nu skulle det räknas ut. Och nu kombor igen kanske. Bort, han har inte varit inne än. Men nu kommer han. Ja, då taggar han. Han har taggat, då gäller den hela vägen. Leapfrog från den killen. Oj, ja, de är så bra! Vilka ledare. Ja, de jobbar verkligen bra i tagg. Det är inte säkert att de skulle vara så bra som singelbrottare, men i tagg är de otroligt. I tagg är de väldigt bra, ja. Oj, vilken höjd. Det var en spinning elbow. Men att gå och kalla sig Doctor of Desire och Gigolo och grejer, det... Men det kanske jag får reta upp, gubben. Antagligen så tycker de själva att de är väldigt bra. Ja. Nu ska vi få se på någon ny grej här, tror jag. Jag vet inte vad det var. Nej, det vet inte jag heller. Och han under, han vet inte ens vad han är. Han är sänkt. Vi kanske kan få se avslutningen här. En moonsault ifrån... Jaha, just det. Lite 1-2-3 kid variant. Ja. Först en standing... Nej, en suplex var det. Ja. Ja, han är kört. Det är bara att rulla runt. Den här kvart kallar andra liran. Och där en doja i nacken. Alltså nu ska han hålla honom och så ska han flaxa från repen och volta ett varv baklänges. Är det inte så? Ja, det kommer nog här. Nej, det kan de aldrig komma ut ur den längden. Nej, de har en ny variant. Åh, båda tar tag i, han får runt han. Och han välbyggde, han får inte ens komma in. Och han är där och sänkte inte han någon gubbe med sitt tennisracket. Han har använt tennisracket väldigt mycket just i Smoky Mountain Wrestling. Jag tänkte säga då, framförallt inte då på tennisplan utan i ringen.
Men han är en av de mer aktiva, duktiga manager. Det är en väldigt bra manager, ja. Var inte han polare med Yokozuna också? Jo, han är ju talisman, amerikansk talisman för Yokozuna. Oj, oj, oj. Och han fick inte runt han, då bröt han bara runt han. Oj, oj, oj. Och den riktiga Heavenly Baden blev demolerad. Och han får väl bara det blev ingen motsalt, men Jim Dillray räknar ut den här killen. Nej, de impar igen Heavenly Baden. Det är ingen snack. Mycket bra tagging det här. De ser inte alls ut som de Heavenly Buddies trots att de tror det, men de är Heavenly Restless, helt såklart. Okej, okay. Då har vi alltså den här kanonmatchen som... Som inte skulle vara med på programmet. Nej. Det är som att vi nu har lanserat ut den. Det är alltså Mark Jannetty emot Adam Bomb. Den här, de har ju redan börjat bråka redan innan då. Men då har fighten börjat nu eller? Ja, nu har fighten börjat, men okay. De bråkade ju redan för en halvtimme sedan. Alltså det var så att Bomb mejade Rick Mayer, sen skulle han knalla ut och Jannetty skulle gå in. Och jag har hört några katastrofala rykten om att det var Lillraggan han skulle möta. Ja, det var tänkt faktiskt att Mark Jannetty skulle få möta Dwayne Gill. Men då får vi väl anse att Lillraggan vann då va? Ja, nej, det kan vi väl inte göra. Ja, oavgjort. Men då... jag kan i och för sig glädja med någonting. Jag hörde att veckan innan Tatanka mötte Ludvig Borga så mötte han faktiskt Dwayne Gill. Oj, och förlorade. Tatanka vann ju, ja. Givetvis. Men det kan vara så att han var lite grogg, ja, efter den matchen. Sliten efter det. Och här var det alltså så då att Bomb, han bara, hade han något agg mot honom förut? Eller var nej, det... de här ska ju möta varandra på Survivor Series. Ja, det var den grejen. Just det, så var det. Vi har Adam Bomb, IRS, Diesel och The Model mot Jannetty, 123 Kid, Mr. Perfect och Razor Ramon. Ja, just det. Och då tyckte han det är lika bra att köra igång nu. Men det som gläder oss att det här är första gången som det är riktigt, riktigt bra motstånd för Bomb. Ja, vi ska se om han kan göra någonting. Han åkte på en punkcross där. En riktig punkcross. Ja, han har ju varit och nosat på det genom att du meddelade att han har slagit Virgil. Men Virgil är ju lite på returen va. Men det var ändå ett litet steg upp. Men det här är ett stort steg upp. Det här är ett stort steg upp. Men ja. Han har inte råd att torska det här, det tror jag inte. Det går inte för Bomben att torska det här. Ja, men honom har tjatat med så mycket nu så att han skulle kunna förlora här och ändå fortsätta köra på. Han är med varenda gala nu. Det var därför jag undrar varför han inte får möta lite bättre motstånd. Han är helt klart en mycket bra wrestler. Det är ingen snack. Och en ganska bra aktör. Han sysslar Jannetty nu. Jannetty försökte sig på en backdrop. Verkar vara punkparkarnas afton. Där har vi det Bruno snackade om. Bomb sträcker ut armen. Det är Jannetty som gör hela grejen. Han spinner ett helt varv fast han får Adam the Bomb och ser bra ut. Och där har vi Whippleman som ger sig på Jannetty utanför ringen också. I svid och grejer kommer Whippleman och dojar på för fullt där. Det här är alltså Adam Bombs manager. Hans nya manager. Det är 123 Kid också. Ska han köra med honom också? Nej, men han hjälper väl Jannetty att hålla bort Harvey Whippleman. Nej! Ja, Bomb ger sig på honom också. Hörru Bruno, jag har en känsla av att det här blir sina anarkiföreställning. Ja, det brukar inte vara ovanligt nej, i och för sig. Nej. Men det här är en match. Det här är ingen... Ja, det här är en match mellan Jannetty och... Mellan Jannetty och Adam Bomb. Som nu blev en match mellan Bomb och... Där är klockan. Frågan är vad som har hänt. Frågan är, domaren kan ha räknat ut Jannetty. Eller också kan han ha diskat Jannetty för att 123 Kid var inne. Eller också så kan han ha räknat ut Adam Bomb för att Harvey Whippleman höll på att låsa vi in. Vi har många alternativ där, men inget klarlagt här. Där, nu dojar de på honom där. Ordentligt där på Bomben. Ja, nu fick vi ju tyvärr inte se Adam Bomb i en riktig match ändå. Vem är det som kommer in där? Det är Rick Martell. Ja, det är The Model Rick Martell. Ja, härligt, härligt. Och han ja, det är alltså Adam Bombs tag team partner. Precis, och på med en prylare. Ja, alltså, jag tror inte det här slutar förrän alla gubbarna är inne. Men... här kommer Diesel. Kanske den sämsta utav de åtta som kommer vara med. Ja, men ändå bättre än vad vi trodde från början faktiskt. Ja, det är han. Han är bättre än vad vi hade räknat med. Här kommer en kille till. Razor Ramon. Oj. Nu blir det åka. Men han ska på honom. De har ju redan körat klart. Vad har de inte det? Ja, matchen är ju avbruten. De har ju ringt i klockan för länge sedan. Jo, men jag menar att domslut. IRS har kommit in också. Och The Model får spö av 1-2-3 Kid. Men kommer igen där.
Aj, och bomben åker ut. Men ska vi säga det att jag vet inte slutet på fighten Gianetti, The Bomb. Men jag tyckte nästan att The Bomb ledde på poängen då, oavsett hur det gick där. Lite grann kanske. Så att jag menar, nu har han i alla fall etablerat sig. Fullständig wrestlinganarki. Jag måste snacka med Brun här, för jag hajar inte vem som vann här. Jag kan säga som så att det är inte klart vem som har vunnit. Jag hörde inget domslut. Jag vet inte vem som har vunnit. Vad har vi för alternativ? Att bomben har vunnit, va? Ja, det eller kan vara så. Diskad, eller? Det kan vara så att Adam Bomb vann tack vare att 1-2-3 Kid kom in, så att Marty Jannetty blev diskad så. Men Adam Bomb kan ha blivit diskad tack vare att Harvey Whippman höll på som han gjorde. Ja, okej. Okay. När får vi reda på det här då? Nästa vecka kanske. Okay. Men det här är ju grejen fram till Survivor. Ja, vi såg alla kom in och alla gav sig på alla då, så att bara för att hypa den här grejen då. Och för att tjata en gång till, när är Survivor Series? 14 december, tisdagen den 14 december. På TV-1000. På TV-1000, ja. Och första fighten, Bruno, det var en bra fight också. Första matchen, ja. Rick Steiner mot Jack, Quebecer. Det är klassgubbar alltså. Klassgubbar, ja. Och det var urartat inte så mycket som jag trodde faktiskt. Quebecarna höll sig i skinnet tack vare att skott kom in. Man fick aldrig chansen där. Som tur var kanske. Bruno, du har ju alltså alltid spejpar här, lyssnar, ringer, kollar. Och du har en sensationell liten grej på gång till nästa vecka. Ja, vi ska alltså få en returmatch om interkontinentaltiteln. Det är The Model alltså på en returmatch mot Razor Ramon. Och den första var ju väldigt hård. Den första var kanonbra. Och... kan det gå åt modellhållet, tror du? Det är inte omöjligt, för det här är en kille. The Model har kommit in för att stanna, ja, i WWE. Precis, och de har köpt över han igen för han är stor. Ja. Okej. Okay. Alltså, vi är tillbaka om en vecka och då får ni se returmötet mellan Razor Ramon och Rick The Model Martel. Och den förra var ju en kanonfight. Vi syns om en vecka.